Han var den jag gick till med allt. Men när jag gick till honom så var det också till ett pris. Det var väl strax innan jag fyllde 15 som han sa till mig att när jag fyller 15 så kommer vår relation förändras väldigt mycket. Då kan vi ha sex utan att det ska vara olagligt. Okej, då kommer vi sitta här, så du sitter framför den. Vem är han för dig idag? Han betyder ju jättemycket för mig. Och på något sätt så älskar jag honom fortfarande. Och sen hatar jag honom. Fast jag hatar inte honom riktigt. Det är så svårt. Hur hade du det hemma som barn? Mina föräldrar var båda ganska självupptagna med sin egna grej liksom. Och jag och mitt äldre syskon hamnade väl lite mellan stolarna kan man väl säga. Min mamma har också varit sjuk så länge jag kan minnas. Så hon sov liksom 48 timmar ibland utan att ens komma upp och gå på toa. Pappa var det väl lite svårare för han hade så mycket att tänka på själv. Alltså, han dejtade lite och liksom, han jobbade och han fokuserade väldigt mycket på sig själv typ. De hade ju delad vårdnad så vi bodde ju varannan vecka, men de var väl inte så jättebra på rutiner liksom, så det blev väl att men om jag ville bo hos pappa så fick jag göra det och min lilla syster ville bo hos mamma så fick hon göra det. Jag sökte väldigt mycket bekräftelse ända sedan jag var ganska litet barn. Innan mina föräldrar skilde sig till och med så kände inte jag, alltså jag fick inte så mycket uppmärksamhet. När jag var 12 då började man bli lite mognare, komma in i tidigt tonår och det var då jag började gå ut. Jag började dricka liksom och träffade kompisar ute och då helt plötsligt såg mina föräldrar och då från ingenstans så började de säga emot mig. Men då hade jag inte någon respekt för det längre för att de hade ju inte brytt sig, tyckte jag. Och sen så blev det värre för då hittade jag äldre kompisar i skolan och ute genom Snapchat och sånt. Helt plötsligt så var jag på andra sidan stan och satt och drack fulsprit med andra barn som också hade ramlat mellan stolarna. Var det ingen vuxen runt omkring dig som reagerade på att du var ute? Det fanns en man som såg mig när jag hängde ute i området. Så då tog han väl tag i mig någon gång och bara, vad gör du liksom? Vad gör du ute? Typ, varför hänger du med de här? Sluta med det. Kom och häng hos mig istället. Och då fick jag väl mat typ och han umgåddes med mig och skojade med mig och visade mig att jag var trygg hos honom. Och han visade mig att jag skulle värdesätta skolan. Han stod upp för mig framför andra. Alltså när jag bråkade med tjejer och sånt i området, då kunde han gå ut och säga till dem att ni rör inte henne för hon går under mitt namn liksom. Och hur gammal var du ungefär då? Då var jag väl runt 14. Han var mycket äldre. Och då skulle vi ha praktik. Och då kunde man ju välja själv eller så kunde skolan fixa. Men då ville jag ju såklart praktisera hos honom. När praktiken var slut så var jag kvar där ändå för jag fick fortsätta jobba om jag ville. Han visade ju mig en papparoll lite som jag hade saknat under många år. Så det var väldigt skönt till en början men sen blev det ju fel. Ja, det blev fel. Det var när praktiken var slut i princip och jag blev kvar så började det väl med att han skojade och slog mig lite på rumpan typ. Och vad tänkte du då? Jag såg ju förbi det. Det var bara att liksom knipa igen för att allt är bra han gjorde för mig. Han såg till så att jag kunde köpa hem mat. Han såg till så att jag hade någonstans att vara och inte rände omkring på gatorna. Och han såg till så att jag var trygg. Alltså jag tror första gångerna som han tvångskysste mig, då kunde jag inte riktigt... Jag var väl blev ju chockad liksom och så jag fattade inte vad som hände. Men sen när det blev mer och mer, alltså började ju säga ifrån ganska snabbt liksom och bara nej det här, jag vill inte det här liksom.
Och då sa han okej. Då, ja, jag förstår liksom. Men sen så gick det inte många dagar innan det hände samma sak igen. Så jag fattade ju att det spelar ingen roll om jag säger nej, för att han kommer ju fortsätta göra så ändå. Det var väl strax innan jag fyllde 15 som han sa till mig att när jag fyller 15 så kommer vår relation förändras väldigt mycket. Då kan vi ha sex utan att det ska vara olagligt. När jag blev 15 så var ju han redan ganska grovt in i sitt missbruk. Och jag hade också börjat ta droger för att palla med hans skit. Om han hade gett mig tillräckligt mycket droger så var det ju så här bara okej, gör det bara liksom. Och jag bara satt där eller låg där. Men om jag inte hade fått så mycket droger så var det ju bara... Då sa jag ju nej, såklart. Och då blev det ju ofta inte av. Men tänker du att det var att ni hade sex med varandra? Jag gjorde ju väldigt länge det. Men... Eller nej, det gjorde jag inte ens. För jag förträngde bara att det hade hänt. Rättare sagt, jag bara tryckte bort det så långt jag kunde. Men nu vet jag ju att det var övergrepp. Han drogade ju ner mig. Så att jag visste inte vad jag skulle ta vägen liksom. Och han manipulerade ju mig så mycket så att jag tänkte bara att det var bara han i hela min värld. För han var ju den enda som hade brytt sig så mycket som han gjorde liksom. Känns det jobbigt att skulle kalla det för våldtäkt? Ja. För då? Jag vet inte. För att, eller jag tror att jag kanske kommer dit någon dag. Men just nu så är det liksom svårt för mig. För någonstans i huvudet så är det fortfarande att jag var med på det på ett sätt. Men du var ett barn? Ja. Och han var en gammal person liksom? Ja. Varför såg folk runt omkring vad som pågick? Ja, det var ju någonting som skedde öppet. Hur han pratade om att jag var hans fru. Med liksom mina kompisar sa han det. Vad sa dina vänner? De skrattade väl bara, de förstod väl inte. Och jag skämtade väl säkert också bort det, för jag försökte ju dölja det. Sen, den första jag berättade för, det var ju min pappa. Jag berättade om att han smiskade mig på rumpan. Att han inte betalade ut pengarna som jag jobbade för. Tog tag i mig och tryckte mitt ansikte mot hans. Jag fick ju höra att det var bara sluta. Sluta, gå inte tillbaka dit då. Och sen var det inget mer snack om det liksom. Min mamma, när jag berättade för henne, jag var väldigt försiktig med det. För jag ville inte att hon skulle bli orolig. För min mamma gick själv ner och pratade med honom och sa att det inte var okej. Men de kunde liksom inte... Ja, det hände ju inte så mycket. Jag fortsatte ju gå dit. Och min mamma var sjuk så hon kunde ju liksom inte hålla koll på mig hela tiden. Jag berättade aldrig att att han låg med mig. Jag tror inte jag berättade det för någon. Men jag berättade ju liksom att han sexuellt utnyttjar mig. Och det var ju folk som frågade, men vad menar du med det? Liksom, har ni haft sex liksom? Och då sa jag ju nej för att det var för tufft för att säga liksom. Och när jag berättade för vänner så blev jag smutskastad istället. Hur då? Ja, jag blev en slampa. För att för de såg ju honom som en äckelgubbe. Och de såg mig som fortsatte gå tillbaka dit. Efter att jag berättade vad så han gjorde mot mig. Mm. Och de här som sa, varför går du tillbaka? Vad tänkte du då när folk sa så? Jag tror inte att jag riktigt så gav något svar på det. För det var ju någonting som jag fick höra och får höra.
Men nu så vet jag ju att jag gick ju tillbaka för att jag behövde honom. Jag behövde hans stöd och jag behövde hans liksom trygghet. Jag var i en utsatt situation. Jag behövde se till så att jag hade den tryggheten som inte min pappa, riktiga pappa, kunde ge mig. Det är liksom... Jag behövde honom helt enkelt. Hur tog du dig fri? Jag tog mig fri flera gånger, men så kom jag alltid tillbaka. Men jag tog mig loss helt när jag träffade min man. Det tog nästan ett år innan jag helt plötsligt vaknade upp mitt i natten och hade drömt om han och bara, shit, vad är det jag har varit med om? Vad har jag gjort och vad har han gjort? Vem är han för dig idag? Det är också väldigt jobbigt för han betyder ju jättemycket för mig. Och på något sätt så älskar jag honom fortfarande. Han gjorde så sjukt mycket för mig. Och sen hatar jag honom. Fast jag hatar inte honom riktigt. Det är så svårt. Han var den jag gick till med allt. Men samtidigt så när jag gick till honom så var det också till ett pris liksom. Hur är ditt liv idag? Jag ska gifta mig. Jag jobbar fortfarande i butik. Och så tänker jag på min nuvarande chef. Han visade mig verkligen att det är inte så en chef ska vara. Och han har tagit mig under hans vingar lika mycket, fast på ett hälsosamt sätt. Och som en vän och en chef ska göra. Och nu har jag det bra. Och jag är trygg. Utan några liksom konsekvenser eller nackdelar. Kärlek utan gränser liksom. På ett bra sätt då. Och jag har aldrig varit så trygg som jag är nu. Då tänker jag att vi är klara, om inte det är någonting mer du. Nej. Till. Känns det Ja. bra?